Ja, då har du kommit till sista delen av den här utskriftsinstruktionen. När jag nu är inne i ett program och vill skriva ut, då väljer jag det förstås. Och då får jag först upp en dialogruta som inte ser så upphetsande ut. Jag vet inte vad ni går igång på, men jag går inte igång på den här. För här har jag ju bara vanliga standardinställningar. Jag kan välja kopior och hur många exemplar och så vidare. Det är viktigt att om ni har flera skrivare inställda att ni har valt rätt skrivare här uppe. Jag ska i slutet på den här filmen visa hur man säger att den här skrivaren alltid ska vara standardskrivaren. Men vi återkommer till det. Men nu vill jag kunna se fler alternativ här, så då väljer jag visa detaljer. Och med en så får jag många fler alternativ. Och här har jag då alla de här extra möjligheterna. De här alternativen fanns ju inte förut. Men här kan jag nu välja. Jag kan välja färgmatchning. Jag kan välja pappershantering. Om jag nu vill ha en annan storlek. Nu syns det inte på skrivaren här. Eller jo, det gör det. Ni ser att jag kan välja A3-papper och hela det här kittet. Som vi inte kunde göra förut. Det finns en massa specialiserade funktioner. Jag klickar bara lite snabbt här. Men som ni ser så kommer jag nu åt alla specialfunktioner. Jag kan välja att det ska vara dubbelsidigt och vilken typ av papper. Och om det ska vara häftning till höger eller vänster. Jag kan välja vilken pappersmatning det ska vara. Omslag. Jag kan ha alternerande inställningar för höger och vänster sidor och såna saker. Jag kan lägga in såna här stämplar där det visar att det hemligt eller att man lägger in dagens datum och så vidare. Quality är väl den ni kanske kommer att använda ibland. Och då, här kan man nämligen ställa in, om man vill vara säker på att få färgutskrift, så sätter ni full color här. Och så finns det en massa detaljer i inställningar man kan göra också. Så med det här arbetet vi har gjort nu då, så kan ni skriva ut i färg, ni kan skriva ut dubbelsidigt och ni kan skriva ut A4. Med mera. Allt sånt som vi inte kunde göra förut. Allra sista saken. Det var det här om man har flera skrivare i sin dator. Och vill vara säker på att man alltid. Att det alltid hamnar på den här Everyone Print. Då tar jag fram den här dialogrutan om skrivare igen. Och så högerklickar jag. Eller på macken så duttar man med två fingrar. Då får jag upp några alternativ. Då kan jag ställa in att. Ställ in den här skrivaren som förvald skrivare. Då ser ni att det ändras till förvald där. Då kommer alla program att skicka till Everyone Print-skrivaren som förstahandsval. Jag kommer fortfarande kunna välja de andra skrivarna. Men på det här sättet då så kan man vara säker på att det inte hamnar i någon mystisk skrivarkö och försvinner ut i cyberrymden. Ja! Lycka till med detta. Det är många steg och det är lite nördigt. Men eftersom skrivarleverantören inte har givit oss den här servicen så får vi göra på det här viset. Så lycka till. Tack och hej.